Hej och välkomna till ett grådaskigt Solvalla denna novemberdag. Det är onsdag och ikväll så kör vi V86. Trots det grådaskiga vädret så tror vi ändå att vi får någorlunda torra förhållanden. Marcus håller på att jobba med banan just nu. Så om vi tiltar kameran lite ner så där så ser vi hur vi håller på att harva. Vi har lagt på lite grovt material som vi nu harvar ner i banan, för vi måste ändå säkra för den fukt som finns i luften. Som jag sa kanske inledningsvis så saxar vi kväll med Bergsåker. Vi har två lopp som sticker ut, och det är amatörpokalen och det är Werners lopp. Två spännande tillställningar, men sen har vi ju naturligtvis åtta lopp till som är värda att titta på. Som ni kanske har hört så har vi också nu tyvärr varit tvungna att stänga våra restauranger. Så fram till den 22 december så kommer det att vara helt publikfritt på Solvallen. Det är ju naturligtvis makalöst tråkigt, men vi har inget val i dessa besvärliga tider. Men förhoppningsvis så är denna smitta snart över och vi kan återgå till vad nu det normala blir. Jag vill också även passa på att hälsa er digitalt välkommen till fredagens tävlingar, då vi kör lunchtävlingar som vanligt. Ni som kanske lyssnar på våran podd vet att jag hade en vinnare där i amatörpokalen. Det är häst nummer 11, kusk Mats Gunnarsson, och hästen Win Knight som jag tror har en bra chans i det loppet. Det var allt från oss här på Solvalla. Vi vill bara hälsa er alla, håll er friska.